Tror du att det här han sitter någonstans? Jag ser honom inte. Stefan. Ja, där kan det vara. Det knackar upp. Hej! Stefan? Ja? Ja, hej. Anders Malmberg, prorektor på universitetet. Ja, du är bekant. Ja. Du har blivit utsedd i årets alumn. Det var som 17. Ja, kul va? Ja. Ja. Tack, är de där till mig? De är till dig och mycket annat. Bra, då kommer min fru att bli glad. Ja. Stefan Swartling Pedersson tog sin läkarexamen vid Uppsala universitet 1990 för att 1993 starta den svenska grenen av Läkare utan gränser. Efter några års fältstudier i Tanzania arbetade han ett par år för WHO i Uganda. 2001 tog han en doktorsexamen i pediatrik vid Uppsala universitet. 2004 blev han associate professor i Makerere University School of Public Health. En utmärkelse han är stolt över. 2009 blev han professor i global hälsa vid Karolinska institutet och den 1 mars 2012 professor i global hälsa vid Uppsala universitet. I sin forskning studerar Stefan hur vårdsystemet fungerar i låginkomstländer och han vill med sin forskning försöka överbrygga gapet mellan den medicinska kunskap som vi har och den vård som faktiskt ges. Du har blivit utsett i årets alumn 2012. Hur känns det? Ja, det var ju överraskande och kul, måste jag säga. Men det ser jag väl som en erkänsla för alla de som jag har jobbat med på många plan de här åren. Det är ju en group effort, som man säger på engelska. Mm. Du har en gedigen akademisk karriär bakom dig och du har varit med och utvecklat sjuk- och vårdsystemet i Afrika. Och även varit med och startat den svenska grenen av Läkare utan gränser. Vad innebär det? Vi var ju några stycken som träffades för vid pass, vad det nu kan vara, 15-20 år sedan. Och tyckte att det var väldigt svårt att komma in och komma ut och få uttrycka sin solidaritet i praktiken. För alla som har läst Lasse Bergs böcker vet ju att människan i grunden är solidarisk. Så vi startade för att vi ville kunna få möjlighet att göra en insats. Och det har väl visat sig att det är många som gör en insats. Inte minst alla de som ger pengar till Läkare utan gränser. Men också de många volontärer som åker ut, vilket ju är en stort bidrag, tycker jag, till internationell förståelse och solidaritet alldeles bortom de individuella människor det hjälper. Hur stort var det arbetet att utveckla den här svenska grenen av Läkare utan gränser? Jo, det var väldigt litet faktiskt. Johan von Schreb, Anna Weilens och jag satt hemma i hans soffa och startade det. Så det var väldigt litet, men sen växte det ju ganska snabbt faktiskt därefter. Men jag var med 10 år i styrelsen. Och då tog vi oss från hemma hos soffan till någon till att ha en omsättning på 100 miljoner och ett antal anställda. Så att det var en väldigt spännande resa att gå igenom alla de stadierna. Vad är det som driver dig? Jag drivs av att människor har ett värde i alla länder. Och att solidaritet är en fin känsla, tycker jag. Hos alla, både den som ger och får, och att man förstår varandra. Och jag drivs då, och det känner jag att för att uttrycka den på ett vettigt sätt så måste man ha både hjärta och hjärna. Och det är kanske därför jag sökt mig till universiteten då. För jag är alldeles övertygad om att det här med global hälsa och utveckling som jag ägnar mig åt, det är inte ett val utan det är en förutsättning för en värdig mänsklig framtid att vi löser de frågorna. Och det är det som driver mig. Det är ju alldeles självklart om man tar en global fråga som antibiotikaresistens som vi aldrig kommer att lösa bara i Sverige. Men även på grundvetenskaperna tror jag kommer att finna mycket på att titta på afrikanska genom och protein för att lösa våra kroniska sjukdomar i världen. Så jag ser det här som en gemensam framtid. Du har nu kommit tillbaka till Uppsala universitet som professor i global hälsa. Varför kommer du tillbaka till universitetet? Ja, en högst privat anledning är att jag ska kunna hämta på dagis med cykel. Men sen är det som så att Uppsala erbjuder en spännande miljö i och med att det har multidisciplinära möjligheter här. Det finns kulturantropologer som jag som global hälsa kan jobba med. Det finns hälsoekonomer, det finns statsvetare. Och det är en förutsättning för att ta sig an de här svåra globala frågorna, att vi kan bli multidisciplinära. Så det lockar mig. Vad händer framöver? Jag vill driva global hälsa vidare och få till multidisciplinära team i
Mälardalen i första hand med kollegor i låginkomstländer. För jag är alldeles övertygad om att genom att utveckla universitetspartnerskap nord och syd, och jag tycker Uppsala ska gärna skaffa sig ett partneruniversitet i Afrika, så ska vi kunna ta oss an frågorna på ett bättre sätt. Våra studenter har ju redan insett det här. Vi driver den mest populära valfria kursen som heter Global medicin på läkarprogrammet. Tyvärr är den ju fortfarande bara valfri och inte en integrerad del i programmet, vilket jag tycker är en naturlig framtid för våra utbildningsprogram, att det globala faktiskt finns med som en naturlig del i programmet. Sen vill jag driva vidare min egen forskning som handlar väldigt mycket om hälso- och sjukvård och hälso- och sjukvårdsforskning. Hur får vi ut känd kunskap till de som behöver den? Jag brukar likna nya läkemedel i svaga hälsosystem som bilar utan vägar. Hur bygger vi vägar som nya tekniker kan åka på? Och det är mitt intresse och det behövs samarbeten då mellan olika discipliner och universitet och nord och syd för att driva det. Sen skulle jag vilja att vi blir mycket bättre som universitet på det vi är allra sämst på. Det är att samverka med det omgivande samhället. Inte bara att berätta om vilka forskningsresultat vi har fått, utan också i att ställa frågorna. Att vi ska få hjälp av det omgivande samhället och varför inte Uppsala universitets alumner i att definiera vad det är vi ska ägna oss åt både i undervisning och forskning. För det vet vi ju inte nödvändigtvis här inne på akademin. Det är ju bara ett samspel med det omgivande samhället. Du kommer ju inte att närvara under alumdagen den 2 oktober. Var kommer du vara? Jag leder ett EU-projekt med kollegor från Tanzania, Uganda, London, Tyskland och Sverige. Vi studerar hur kvalitetssäkringsmetoder i sjukvården kan förbättra mödra- och nyföddhetsvården. Och vi har vårt årsmöte för att komma framåt i vår intervention och vår utvärdering. Så när alumdagen nu går av stapeln så sitter jag och tittar på Nilen. Eller rättare sagt, jag sitter i ett mötesrum strax bredvid Nilen i Jinja, Uganda. Tack så jättemycket. Ja. Och tack så mycket. Nu ska vi se vad vi gör här. Jättegrattis.